Välkommen tillbaka. Då har vi fått en ny gäst. Det är Cicero Fonder och deras chefförvaltare Peter Magnusson. Välkommen. Tack så mycket. Hallå! Kul att se så många här. Idag ska vi prata om fonder, tänkte jag. Jag tror att vi har ett gemensamt intresseområde, jag och ni. Och det är att vi älskar aktier, älskar bolag. Man kan ju göra det på egen hand, eller så kan man göra det genom fonder. Jag har tagit med mig tre exempel idag av våra 10 fonder som jag tänkte jag skulle presentera. Dels så är det vår småbolagsfond och dels så är det vår direktavkastningsfond i Sverige. Sen ska ni faktiskt som första grupp få en liten teaser på vår nya fond som vi kommer starta om ungefär en månad. Det är en direktavkastningsfond i världen, en global fond alltså. Det tycker vi ska bli jättespännande och jag ska berätta lite mer om det alldeles strax. Gemensamt för de här tre fonderna som vi ska prata om idag är ju också att de har ett tillnamn, nämligen ett som ni känner igen, Aktiespararna. Aktiespararna Småbolag, Aktiespararna Direktavkastning och Aktiespararna Direktavkastning Global. Det kommer sig av att vi har ju ett samarbetsavtal med Aktiespararna. Vi äger fonderna, förvaltar fonderna, men under Aktiespararnas namn. Tillsammans med Joakim så bollar vi idéer och försöker komma fram till nya produkter som vi kan lansera. Vad vi har gjort under den här tiden som vi har haft ett samarbetsavtal med Aktiespararna är ju att vi har lanserat Småbolagsfonden för 2,5 år sedan. Den fyller 3 år till sommaren och nu kommer vi då som andra fond nylansera Aktiespararna Direktavkastning Global. Vi tycker det är jättespännande att jobba med Aktiespararna och vara ute i era nätverk och träffa aktiesparare. Vi tycker att det är en mycket intressant investerargrupp som ofta är väldigt kunniga och det är spännande att träffa er. Lite kort om Cicero Fonder. Vi har ju då funnits sedan år 2000. Här har vi förvaltningsteamet. Vi är ett lite mindre fondbolag. Vi förvaltar ungefär $16 miljarder i dagsläget. Tillsammans med mig själv då så har jag vår eminente Jonas som är kvantitativ analytiker, André, som ju också kommer från Aktiespararna, har jobbat på Aktiespararna och är medlem i Aktiespararna, är ute och nätverkar mycket i ert nätverk. Som är analytiker hos oss så har vi två ränteförvaltare, Thomas och Oskar, och sen så har vi vår VD Christer som också grundade bolaget år 2000, och Julia som är vår ESG-analytiker. 2023 var ett bra år. Vi vann faktiskt bästa svenska aktiefond med Aktiespararna Direktavkastning. Jättekul. Imorgon så ska jag faktiskt till Morningstar igen. För vi har nämligen blivit nominerade återigen för bästa svenska aktiefond för 2023 då. Det är den här gången Aktiespararna Topp Sverige som jag inte ska prata om idag, men det är vår indexfond med större bolag som ni säkert känner till. Vi lyckades även knipa ett par andra awards här under 2023, både när det gäller ränteförvaltning och en av våra mixfonder. Men om vi börjar och tittar på Aktiespararna Småbolag Edge, varför ska man investera i den? Varför ska man inte äga de här bolagen ett och ett själv? Ja, dels så har vi en låg fast avgift, 30 basis, alltså 0,3%. Dels så kör vi en aktiv förvaltning som är väldigt aktiv, mycket in och ut, mycket köpa och sälja bolag. Så har vi även en kvantitativ modellering som man kanske inte kan klara av att få ihop på egen hand möjligen då. Ungefär 70% av bolagen i alla våra fonder
av aktivt förvaltad karaktär ska jag väl säga då, kommer ur våra kvantmodeller. Och det vi tittar efter är bolag med bra tillväxt, god lönsamhet och som har en attraktiv värdering. 30% av bolagen är sen mer casebaserade, där det kanske är bolag som inte fullt ut ännu är lönsamma och som därmed inte plockas upp av vår modellering. Och det kan ju också vara case som vi tycker är missförstådda och som kanske inte heller plockas upp av vår kvantitativa modellering. Vad är det då för skillnad på aktiespararna, småbolag Edge och en vanlig småbolagsfond i Sverige? Många av bankerna har stora småbolagsfonder, inget ont om dem. Men de har ju stora AUMs, massor med miljarder. Lite svårt kanske med likviditeten om man går ner i market cap. Framför er nu så ser ni hur väl vår portfölj matchar med de största bolagen i småbolagsindex. De 15 största bolagen i småbolagsindex i förhållande till hur vår portfölj ser ut. Och av de 15 bolagen så ser ni att vi äger 4. Det är de som är grönmarkerade. Och jag skulle nästan vilja lova att det finns ingen småbolagsfond hos de större förvaltarna som endast äger 4 av de största indexpositionerna. För det är där likviditeten finns och det är de bolagen som man som en större förvaltare känner att man måste ha för att man ska kunna managera sin fond. Medan vi då med ett AUM, alltså förvaltat kapital på ungefär 100 miljoner, vi kan gå lite längre ner i listan. Dessutom så har vi då en bestämmelse som säger att vi får maximalt investera 20% i bolag över 50 miljarder i market cap. Och tittar ni på den här listan så är det ju många bolag som är långt över 50 miljarder i market cap då. Ska vi då se vad vi istället äger? Våra 15 största bolag. Så är det, Adtech var ju med på den förra listan också. Det tycker vi är ett kvalitetsbolag som är spännande och som är någonting som vi faktiskt vill fortsätta äga. Även om de här förvärvarbolagen som Adtech, som Lagercrantz, som Lifco, som Indutrade är ganska dyra värderingsmässigt så väljer vi att ha åtminstone lite Lagercrantz och lite Adtech då. Vår näst största position är istället SmartEye. Och det handlar ju om ögonavläsning i säkerhetssystem för bilar. Och det här är ju ett bolag som vi tycker är jättespännande och som precis står på vippen till att få snå upp sin affär. Inte minst på grund av de stora order som man har tagit och den regulatoriska situationen där det kommer att bli lag på att nya bilmodeller från och med i år ska ha ögonavläsning som ett säkerhetssystem. Då. Ett annat bolag som jag kan lämna som vi tycker är jättespännande är Flat Capital. Jag vet inte om ni känner till det, men det är ju Klarna-grundaren Sebastians egna investeringar som han har lagt i ett bolag och börsnoterat. Och här tycker vi att vi kommer åt investeringar som är väldigt svåra att nå på annat sätt. Klarna, såklart. Men i övrigt så finns Discord till exempel, jättespännande. OpenAI som ju driver ChatGPT. Och det här tror vi är en bred, diversifierad investering som kommer att vara jättespännande framöver. Ska jag nämna ett bolag till så tycker vi att Tobii Dynavox är jättespännande. Ni känner säkert till bolaget. Man håller på med hjälpmedel för folk som har svårt att uttrycka sig och kommunicera i iPad-liknande miljö kan man väl säga. Och det här är också mycket eftersatt, inte minst efter pandemin, när vården fokuserade på andra saker. Så att nu, under det senaste året, så har vi sett att man verkligen har börjat få snurr på sin försäljning och vi tycker att det är superspännande. Hur har det gått då? Ja,
Sedan starten den 15 juni 2021, för 2,5 år sedan, så har vi ju slagit index ganska rejält. Och när det gäller småbolag i allmänhet så har det ju varit lite av en tuff miljö. Inte minst när räntorna börjat stiga och småbolag, som vi vet, har ju ofta kanske ett större finansieringsbehov än vad större etablerade mogna bolag har. Men vi håller oss på plus i alla fall sedan starten, och det är vi jättenöjda med. Och tittar vi på våra konkurrenter så kan vi notera att vi befinner oss längst till vänster i blått. Vi är alltså en av fyra fonder som är på plus sedan vårt startdatum. Resten av konkurrenterna som jag här har valt att inte namnge, och index som är då orange, befinner sig på minus sedan vi startade. Så att vi får väl ändå säga att vi är mycket nöjda med hur utvecklingen har varit, och vi tycker det är jätteroligt att vår strategi fungerar så bra som den har gjort då. Vi tar oss raskt vidare till en gammal goding som ni på Aktiespararna säkert känner till. Aktiespararna Direktavkastning. Och det här är också en fond som sticker ut rejält. Även här kör vi med en låg fast avgift, 0,3%, ingen rörlig avgift. Och här letar vi efter bolag med hög direktavkastning. Och det finns också möjlighet till en kontant utdelning en gång om året från fonden om man vill det. Det finns alltså två andelsklasser, en med kontant utdelning och så finns det en med återinvesterade utdelningar då. Och bolaget följer ett index, så man kan säga att det är en indexfond, men samtidigt så är det inte vilket index som helst, utan det här är utarbetat i samarbete med oss och SIX. Och då tittar man på de 60 största bolagen på börsen och så letar man upp de som har högst utdelning varje år. Sen skapar man en portfölj av det och viktar även in de två senaste årens utdelningar lite grann. 60% på förväntad utdelning i år och 30% året innan och följt av 10% år tre då, så att säga. Sen plockar man de 21 bolagen som har bäst utdelning och skapar en likaviktad portfölj av det. Och det här gör vi som sagt en gång om året, och vi har precis gjort det i veckan. Så i måndags var vi klar med vår omvikning. Och i likhet med övriga fonder hos CISO så har vi åtminstone artikel 8 ur ett hållbarhetsperspektiv. Och det innebär ju då att vi har normbaserad och sektorbaserad screening när det gäller bolagen. Plus att vi har hållbarhetsanalytiker som analyserar alla bolag i fonderna. Och Aktiespararna Direktavkastning blev alltså vald till Sveriges bästa aktiefond för 2022. Som jag nämnde tidigare. Och ni är väl några av de första då som får se hur portföljen såg ut i måndags kväll efter stängning. Och det som hände var ju att tre nya bolag kom in. Och det var ju då Avanza, Elekta och Holmen. Och samtidigt så då likaviktar man alla bolagen så att de har samma vikt, alltså 100 genom 21, som råkar bli 4,76%. Och sen får ju de här bolagen drifta och leva sitt liv under året fram tills vi kommer till nästa år. Och orsaken till att vi omviktar vid den här tidpunkten på året då, ungefär kring 1 mars då, det är ju att då har ju alla bolag i samband med sina Q4 kommit med förslag på årets utdelning. Och det är de som vi rankar helt enkelt då. Och hur har det gått här då? Ja, här är de två senaste åren plus i år. Och vi ser att vi håller oss väl med index då. Det här är lite bredare, 6PRX, 60 bolag. Det är ju de bolagen som vi också plockar de här ur, och det är därför jag tycker det passar bra att jämföra med just 6PRX då. Och vad man kan också säga här, även om vi då ligger en aning på de här 2-3 månaderna bakom index, så måste man ju tänka på att vi har ju en betydligt lägre risknivå. Riskjusterad avkastning kan ju ibland vara någonting som man ska kika på.
eftersom volatiliteten blir lägre helt enkelt. Och det beror ju på att den här typen av bolag som vi väljer in i fonden är ju högutdelare, och därmed så har de ju således starka finansiella muskler, bra kassor, och kommer ju sannolikt generellt att ha en lägre risknivå än genomsnittet då. Det här med direktavkastning har ju varit en stor succé för oss. Det är många som är väldigt intresserade av den här aktiesparande direktavkastning som vi nämnde. Och nu kommer ni återigen att bli först med att få höra om vår nya fond, Aktiespararna Global Direktavkastning, som vi tänker starta om cirka en månad. Vi har grundfinansiering på plats. Och hur det här kommer fungera, det är att vi kikar lite på den svenska varianten. Men här har vi ju då med vårt kvantteam backtestat diverse olika högutdelande strategier och kommit fram till att det vi kommer att sikta på i den här fonden, det är att välja globala bolag där vi då tittar på total yield, alltså utdelning plus aktieåterköp. Aktieåterköp är väldigt vanligt i USA till exempel. Det tycker man där är ett smidigare sätt att distribuera pengar till aktieägarna, och tar man inte hänsyn till det. Vi ser ju det som egentligen samma sak, att dela ut pengar eller att köpa tillbaka aktier. Det handlar ju om att man distribuerar bolagets kapital till aktieägarna. Och vi tycker att det är jättespännande att kika på det här. Vad vi kommer att försöka göra, det är ju att ha en diversifierad portfölj, ett hundratal bolag ungefär. Och vi kommer sikta på att göra vissa justeringar för att vi ska hamna hyfsat regionsneutralt. Så att vår globalfond kommer att ha en regional exponering som ser ut ungefär som en normal globalfond. Även om det vi fokuserar på huvudsakligen är hög utdelning då. Vi kommer att investera i USA och Europa, inklusive Sverige då, och Japan, som är de regioner som vi täcker generellt i vår övriga aktivt förvaltade mandat, där vi då har en kvantitativ modell byggd då, så att säga. Och vi tror ju att det här kommer fungera. Vi kommer inte titta på emerging markets till exempel, vilket ju heller inte har varit så populärt de senaste åren, kan man konstatera då. Och målet med fonden är ju då att vi ska ha en hög och stabil utdelning, och det ska finnas en utdelande klass och det ska finnas en återinvesterande klass till fonden. Och utdelningen har vi här valt sannolikt, får jag ju säga. Vi är i startgroparna och alla fakta är inte 100% satta. Men vi siktar på att ha två utdelningar om året. En i mitten på december som en liten julklapp, och en i mitten av juni som en försmak inför sommaren då. Och vi tror och hoppas att den här fonden ska bli minst lika populär som aktiespararna direktavkastning i Sverige. Och det ska bli väldigt spännande att följa. Som en liten teaser kan man väl säga då. Nu är det ju så här, kvantitativ analys och backtesting är väl någonting som man ska ta med viss försiktighet, har vi lärt oss då. Men det blåa är vår simulering av den här strategin då, sen 2009 tror jag. Nu ser jag så illa, så 2009 tror jag, står det. Och det orange är MSCI World, alltså världsindex. Och det gråa är ett högutdelande index då på MSCI World, där man fokuserar på de bolagen med högst utdelning. Men då tittar man ju bara på utdelning. Och vår total yield-strategi ser ju åtminstone på pappret ut att ha fungerat väldigt väl ur ett historiskt perspektiv. Och det ska bli jättekul att testa det här och se hur det fungerar i verkligheten. Så jag hoppas att ni följer både den fonden och våra övriga fonder. Och jag hoppas att ni har haft en trevlig kväll här med mig. Och
och att vi kommer att ses igen. Tack så mycket. Jag tänkte bara ställa en fråga om eran småbolagsfond, ja. Aktiespararnas småbolag Edge. Vilka principer och strategier är ni använder där för att hitta intressanta bolag? Vad är det ni letar efter just nu? Ja, alltså just nu specifikt så är det ju... Alltså, man kan ju säga som så här, vi kör ju våra kvantitativa modeller med jämna mellanrum kvartalsvis. Där vi kan plocka bolag då, och då tittar vi på lönsamhet, vi tittar på tillväxt och vi tittar på värdering. Och sen så är vi ju som alla småbolagsförvaltare ute och träffar bolag. Och då är vi intresserade av att hitta case som vi, för de här övriga 30% i fonden, där känner vi också att vi kan ta lite specifika och speciella bets, som till exempel, jag nämnde tidigare, flat capital, stor position hos oss då. Eller kanske smartare som vi tycker är helt felvärderat, om ni frågar mig då. Andra stora positioner som vi tycker är mycket intressanta inom medicinsidan till exempel är ju Medicover, som driver sjukhus i Tyskland och flera andra länder, Indien till exempel. Eller Camurus då, som jobbar med medicin mot opiatberoende, som vi tror kan bli... Aktien har gått bra, det vet vi, men vi har inte sålt den än. Vi kommer behålla den i många år framöver. Vi tror att det är ett fantastiskt bra case. Ja, just det. Många investerare följer oss här på webben och här på plats, som också säkert skulle vilja träffa bolag och lära känna bolag. Och så, hur många bolag träffar ni ungefär och hur många leder till en investering? Kan man säga, kan man ha en känsla för det? Det är inte så många som leder till en investering, kan jag ju säga. Samtidigt så, för det första så är det ju så här att när vi väljer att träffa bolag så har vi ju ofta ett hum om vad det här är. Och vi har ju läst in oss på bolaget och känner att vi är intresserade av det här då. Men jag skulle väl säga att ett av 25 kanske. Och det kan ta lång tid. Vi har ett bolag som vi träffade i veckan här, som jag inte behöver kanske nämna vid namn då, men... Det träffade vi första. Vi är intresserade av bolaget. Vi tycker det är jättespännande. Första gången vi träffade det var för 2,5 år sedan. Vi har lite problem med bolagets finansiering. Och tills man har det på plats så väljer vi att inte investera i det. Men vi fortsätter att följa det, för vi tycker att produkten som man säljer är superspännande. Och vi tror att... Ni vet ju själva att det är mycket nya emissioner och sånt här på börsen nu idag. Och följer man bolagen noga så kan man skilja äpplena från päronen, så att säga. Och vi tror att man har tid på sig att investera i samband. När vi känner att okej, nu får man in pengar här. Då blir ofta aktierna lite pressade också under en ny emissionssituation. Då kan man gå in och investera. Det gjorde vi till exempel i Smartare. Om ni kommer ihåg så var det en ny emission i Smartare. Vad var det, för 2 år sedan kanske? 1,5. Aktien var jättepressad. Då slår vi till, så att säga. Det tycker vi är en bra strategi. Spännande. Tiden går fort när man hör något intressant. Får tacka så mycket för en jättebra presentation och spännande med ny fond också. Ja. Tack. Tack så mycket.